skita lägre då. Skita lägre. Jag vet att jag går ner där så får jag mer fyra. Vad händer då, Björn? Inte skulle väl jag? Nej. Skita lågt då. Jo, men där är det ju lågt. Lite lägre nu. Ja, men nu börjar det se ut som en inlinesåkare. Det är perfekt. Fan, nu får jag ju kämpa för att hänga med här. Bra där, Björn. Oj, nu kommer ju solljuset här.